Ja, men hej på er. Här är jag igen med Michael McLean. Och då vet ni ju att det är del två. Ni som inte har sett del ett i våra samtal om intressanta saker kan ju se det också. Det ligger på min kanal, bara ett par avsnitt bakåt. Tjena Michael, hur är läget idag? Tack, det är alldeles utmärkt här. Det är bra, ja. Jag har fått en del tittarfrågor. Mycket intressanta kommentarer tycker jag. Schyssta, bra kommentarer, 99% som jag brukar säga. Om dig och om programmet och det rullar på, tittarsiffrorna, det ser ganska bra ut för min lilla kanal. Jag är nöjd när det är över 2000, så är det 3, 4, 5000 tittare så är jag jättenöjd. Och som sagt, jag brukar dela med mig till andra kanaler, Thomas Jutanev och många andra, Öysten och Håkan. Vi hjälper varandra med det, så blir det fler och fler som får höra talas om vem vi är, så att säga. Tänkte börja med att fråga då. Med tanke på din fina berättelse om din far och dig själv och det som jag nu mera kallar då de härliga grogglördagarna med Holmer och andra. Kan vi börja med att fråga, för jag glömde ju det sist. Vem är du egentligen om du presenterar dig själv på ditt eget sätt? Ja, jösses. Det är långt, det kan bli hur långt som helst för det. Men, men i korthet så kan jag säga som så att efter studietiden så kände jag att jag ville göra någonting som hade lite mer med verkligheten att göra, där jag kunde lära mig en del, vilket gjorde att jag då hamnade inom militära, och där hamnade jag lite grann, som jag berättade om i förra avsnittet, och så hamnade jag uppe i nedre Norrland, alltså Östersundstrakten framförallt, och där det på pappret framförallt var som så att jag då skulle ha en, vad man kallar för, kvartermästarutbildning. Men väldigt mycket av vår tid åtgick till att vara ute och i mindre grupper. Alltså det som man kallar för gerillakrigföring. Vi övade överlevnad, att ta oss fram tyst och smidigt i skog och mark, att klara av olika närstridssituationer, att sova i snögrottor på vintern och så vidare, för att lära sig lite grann vad går kroppens gränser någonstans, och hur lär man sig att flytta gränserna. Och det som jag sa till en bekant bara häromdagen, att när det är riktigt kallt och man har varit ute 2 dygn, så känns det faktiskt inte lika kallt längre. Så där la jag en hel del tid. Sen har jag gjort diverse olika saker. Jag har jobbat väldigt mycket inom försäljningsvärlden. Jag har även jobbat som fastighetsmäklare, både i Stockholm och nere på spanska sydkusten. Okej. Okay. Det var ett sätt att hålla intäkterna vid liv när jag jobbade där nere. Och sen har jag kört eget bolag några varv. Ibland har det gått bra, ibland har det inte alls gått bra. Jag känner igen det. Ja, det hör liksom till. Senaste svängen så körde jag rekryteringsfirma, och gjorde så under, egentligen från mitten på 90-talet fram till 2004. Det som egentligen hände på den tiden, det var att jag glömde bort att man faktiskt behöver vila ibland, så att jag brände ut mig så skrek om det. Sen så började också min gamla PTSD göra sig påmind från militärtiden. Och innan jag ens hade insett att jag hade sprungit i väggen, så
åkte jag på tinnitus, så jag har haft det lite över 20 års tid. Jag saknar tystnaden enormt. Tjuter öronen dygnet runt. Sen har jag lite ADHD och liknande botten. Men det är ingenting som inte går att klara av, så att säga, med dagliga livet. Det gäller bara att stilla omge sig med sånt som man tycker är kul. Och som man verkligen går in och investerar tid och kraft i. Det Så att sägs ju att vi allihopa tillhör någonting i alfabetet, så att det är väl inget konstigt. ja. Nej, det är nog inget konstigt med det. Jag vet inte om vi ska, medan du är mitt i, jag tror att vi gör det, för det blir roligare tror jag. Jag har ju fått lite frågor, om vi då, eftersom här är en fråga som rör militären, ska vi ta den och sen så Ja, kommer jag kan vi med göra. frågor i takt med att du berättar om dig Ja, själv. för sjutton, kör. Jag ska ta på min cykel här som vi säger, Ja. tandemcykeln. Ja, det är inte bara ADHD och alla möjliga supgrupper bokstäver man får. Man blir ju blind och döv också. Men ja, det har väl med åldern det också. Men jag fick en mejl här med en fråga om det du berättade Ja. sist om din mönstring då. Jag minns faktiskt inte vad du sa, Ja. men du kommer säkert på det när du hör frågan. Mönstringshistorien tror jag inte ett dyft på. Den sköter mönstringspersonalen utan inblandning. Arméchefen gjorde då tjänstefel och borde ha åtalats. Jag minns inte ens vad du sa, men du minns det. Nej, ja, jag kan nog till viss del hålla med om det. Men då ska man ju ha klart för sig också att mönstringen som sådan, så att det är både ja och nej-fråga det där, va? Det, mönstringen som sådan, den gick fantastiskt bra. Så att jag hade högsta möjliga betyg rakt igenom i princip, inklusive de psykologiska testerna, och fick gå igenom det man kallar för telegrafiprovet, vilket då bara ett fåtal fick göra. Men där blev det ett blurr till slut när jag satt och lyssnade på alla långa och korta signaler, så insåg jag att det här är inte min grej riktigt. Men fysiskt sett så klarade jag galant. Sen att jag blev placerad som jag blev placerad, så att säga, det var egentligen att jag hade ett brytningsfel på ögonen. Och det var den biten som jag inte var nöjd med, därför att jag kände att jag ville göra någonting som gjorde skillnad. Och därav kontakten med då, att jag skrev till chefen för armén, och att han då talade om hur jag skulle skriva min ansökan för att han skulle kunna lämna den vidare till rätt instans. Sen om det fanns andra, så att säga, bevekelsegrunder bakom det hela eller inte, det ska jag låta vara osagt. Men jag kom upp i en väldigt spännande miljö i alla fall. Nej, men det är väl intressant. Jag kan ta en kort själv om min mönstring bara för sakens skull. Så, lite märklig fråga, för den är lite ställd som vadå inte lita på eller tror på? Vadå skulle du ljuga då? Tänkte jag när jag läste Ja, frågan. jag förstår det. Men nej, jag låg i Lv 3 i Norrtälje, men jag mönstrade ju i Kristianstad eftersom jag bodde här nere. Och 84 måste mönstringen ha varit och ryckte in oktober 85. Några gånger så var man ju lite busig där i Norrtälje och åkte fast för olika saker. Vi klippte sönder staket och sprang ner till OK-macken och dansade på diskot där på nätterna. Och sen när vi skulle smyga in igen åkte vi fast. Och då fick jag någon sån här logementförbud, hette det va? Eller kompaniförbud. Man skulle vara på Ja, just det. logementet över helgen. Ja, Och ja. just den här helgen var jag inte alls sugen på att inte få åka hem till Västerhaninge. Så jag kom ju på det att jag är från Malmö. Jag utnyttjar min skånska. Så jag gick upp till överste Prinsell som var där den här fredagen och sa, men för fan, du håller väl också på MFF? Jag kan fan inte sitta här och över helgen, min tjej och sånt, vi är nyförälskade, för fan, då kan vi hjälpa mig och sånt. Och han tyckte det var jättekul att prata MFF, så han ringde ner till kapten och sa att Borgqvist ska hem, han ska inte vara här över helgen, släpp lös han bara. Och jag fick sån jävla utskällning av kapten sen. Så att jag fick den där helgen av översten, men jag fick problem med kapten i månader efteråt sen. Ja, ibland kan det vara värt sitt pris. Ja, exakt. Ja, men då Ja. fortsätter vi. Och så kom du fram där då, så säljare, företag. Och sen kom du Ja. fram då till
till mer saker? Vad hände sen? Ja, alltså sen efter jag hade kört rekryteringsfirman som gick otroligt bra i sig, så började jag ändå känna att dels hade jag kört för tufft. Inte unnat mig själv några semestrar på närmare 8-10 år. Jag talade om och gick omkring och skröt för folk att jag hade minsann 12-dagarsvecka. Jag jobbade 12 dagar, sen var jag ledig 3 dygn och det behövde jag ju då. Och jag såg ju inte att det där var någon signal på att det var något galet, men så körde jag. Och tyvärr så gav det också resultat därefter. Det var ju inte konstigt i och för sig. Men sen blev jag tillfrågad att hålla en föreläsning för arbetslösa. Och vilket jag gjorde inom Medborgarskolans regi. Och det här, nu snackar vi 2004, däromkring. Jag kände att ja, men det här är ju superkul. Det är inte alls samma intäkter på lönekontot, så att säga. Men å andra sidan, så istället för att kunna hjälpa en person så kunde jag hjälpa alla i salen. Så det kändes väldigt givande. Alltså, det var ju 25-30 pers varje gång som satt i salen. När de ville ha in mig på mer uppdrag så konstaterade jag att ja, men för sjutton, hjälp på. Det är inga problem. Så jag blev anställd där och sen så har jag varit kvar i den branschen sedan dess. Utbrändheten slog på efter några år och då var jag tvungen att ta en time-out. Det var välbehövligt. Men sen har jag fortsatt i samma bransch och varvat med lite egna uppdrag, men framför allt jag jobbar då med att titta på hur individer lär sig att hantera situationer så att de ska må bättre, därför att du gör inte en bra intervju om du inte själv mår bra, utan du måste börja den basen. Utifrån det så har jag också jobbat väldigt, väldigt mycket med personprofilering. Det är otroligt intressant. Alltså, iaktta andra människor för att se, så att säga, vilken typ av personlighet har du inom dig och hur når jag fram samtalsmässigt till dig utifrån den personen som du är, och så vidare. Så det har jag jobbat väldigt mycket med. Så där, ja, det är mitt liv i korthet. Och idag gör du? Idag fortsätter jag inom samma bransch. Jag är aktiv idag inom Folkuniversitetet och jobbar fortfarande med utbildningar på det här sättet. Och varvar personprofilering med direkta intervjuträningar. Så att i senaste förmiddag så hade jag ett pass på 1,5 timme ungefär när vi körde digitalt också med alla som då är deltagare hos Folkuniversitetet och kände för att vilja vara med på den här sittningen. Okej. Tänkte faktiskt på, med tanke på vad vi pratade om sist, bli lite fram och tillbaks där. Själv nyfiken och även tittare här som har frågat vem din far var. Och jag kan väl ta då, så att du berättar om honom genom frågorna kanske, tänker jag mig. Ja. Då ska vi se här. Ja, det spelar ingen roll vilken ordning vi går, vi kan gå i den här ordningen. Du nämnde att det var inga möten, så här, lördagsgroggen som jag kallade det, du sa ju det, men inga möten och inga groggar efter 1 mars 1986 när Palme så var mördare eller så kallat mördare eller vad nu folk tror. Var den här gruppen, frågan är lite luddigt ställd, men var den här gruppen då med Holmér och de andra, var de så kallat med i Stay Behind? Det är första frågan. Eller var det bara vänner till din far, och vem var då din far eftersom han hade så högt uppsatta vänner? Så kan man säga att frågan är. Ja, det är bra. Jag ska försöka ta en ordning. Hur vidare de samtliga var med i Stay Behind eller inte, eller vad man nu ska kalla organisationen som sådan, för det finns ju
dels att säga stay behind, och det finns aktionsgruppen Arla gryning och så vidare. Det vågar jag inte svara på. Det vet jag inte, därför att det uttalades inte högt, så att säga. Men det är klart att när jag har tittat tillbaka i tiden och börjat att se det faktum att, inte minst som vi var inne på, som du tog alldeles nyss, Tim, att jag i och med, så att säga, 1 mars 86, så upphör alla former av lördagsträffar. Totalt. Va? Dessförinnan så är det väldigt vanligt att vi har då Hans Holmér på besök. Men vi har också med ett antal riktigt höga marinofficerare. Bland annat då en av de ansvariga nerifrån Karlskrona och örlogsbasen där. Och sen som sagt då den kändisadvokaten då på den tiden, Olof Arvidsson. Och så vidare. Så att det är klart, börjar man att titta liksom bakåt och se, ja, men vilka var som var med, så är det är inte en normal, så att säga, grupp av polare som träffas. Därför att det är för mycket, så att säga, inte antalsmässigt, men det är för hög polisiärt deltagande, samtidigt som det är mängdmässigt är otroligt mycket mer höga, framförallt då marinofficerare. Och före detta marinofficerare också. Och de där kröp ju närmare och närmare in på våra liv under de här åren. Det kan vi återkomma till. Men min far, ja, vem han var? Ja, det finns en anledning till att jag använder mig av namnet McLean. Just det, ursäkta. Förlåt att jag avbryter. Det blev perfekt. För det var det som var en delfråga här. Jag har delfrågor här, okay. Men det är härligt. Ja. För det var en av mina frågor och flera tittare som nämnde Braveheart och filmer och allt möjligt här. McLean, liksom, ja. Vem är det och vad är det för något namn? Ja, alltså. Oj, det är en lång resa i sig. Vi kom egentligen som, för att gå långt tillbaka till tiden, så kom vi som vikingar från framförallt Norge och Danmark över till Irland först. Där då några från släkten började bosätta sig. Sen kom vi upp till Skottland. På vårt familjevapen idag så kan man till och med se att det finns. Den är indelad i 4 fält och på en av delarna så har man vad man kallar då sköldmärke för det som på engelska då, eller på brittiska då kallas för Norsemen. Och Norsemen, det är alltså det brittiska ordet för vikingar. Exakt, nordmännen. Nordmän och vikingar, va? Precis så. Så att det finns liksom stämplat på skölden, så att säga, att vi är från Skandinavien från början. Men sen så fanns vår släkt där. Alltså det, kopplingen, ja, den är intressant som säger till Braveheart, därför att släkten fanns med redan där. Med att vi hade en av våra förgrundsgestalter som hette, eller kallades snarare för Battle Axe, alltså stridsyxan. Som var med på ett tidigt stadium. Och sen så var släkten kvar, eller är fortfarande kvar i Skottland. Till och med en av våra klanhövdingar bor fortfarande i ett av de stora större slotten då, som är intakt, på Isle of Mull, på så, Inre Hebriderna. Så vi har ett antal öar där. Min anfader, med vad vi har förstått då, en bror till honom, mönstrade på
för en kapten som heter George Sinclair, och man seglade med 350 man över för att med Gustav II Adolfs åtaganden i bakhuvudet så seglade man till Norge för att gå in och ta så att säga, norskdanskarna i ryggen. Men man lurades in i ett bakhåll så att de flesta omkom. En 30-tal personer togs till fånga. Däribland min anfader och hans då bror. De lyckades smita. Och de togs över eftersom det inte gick att ta hem ett stort skepp själva, så gick man istället över till den norsk-svenska gränsen. Man hamnade i Särna och Särna Idre. Där finns det fortfarande spår efter dem, därför att den tidens klandräkt som då MacLean använde, den blev bygdedräkten för Särna Idre idag. Så det är den enda bygdedräkt i hela Sverige som inte är randig, utan den är rutig. Häftigt. Så där hamnar vi. Sen har vi använt oss av olika stavningar av namnet genom åren, och jag håller på själv att etablera mig tillbaka till originalstavningen. Och det här hänger ihop då med min far. På det sättet att varken han, farfar eller farfars far ville, de ville ju inte ha det skotska namnet så att säga, därför att man försöker akklimatisera sig naturligtvis efter svenska normen. Så att min far hette då Gösta Ångman. Ångman. Han Ångman. Ja, det är det man ser på. Okej, jag förstår. Ja, och och egentligen så ska man dra riktigt rätt så ska man säga att ja, vi kom från en gård som hette Ångmans. Så att mitt rätta namn skulle alltså vara Ångmans Mikael MacLean. Då blir det rätt med gårdsnamnet först Vilket, du behöver då. inte säga var om du inte vill, men vilket landskap är Ångermansgården i? Alltså ursprungligen så kommer det från alldeles norr om Nyköping, från en liten ort som heter Ångan. Därav från Ångan så blev det Ångman. Och sen så var det en av mina förfäder som tog sig upp till Dalarna och gifte in sig där uppe. Och därav namnet Ångman så att säga. Hur som helst så med tanke på allt det som skedde under de här åren så har jag valt att distansera mig ifrån namnet Ångman. Jag känner att det klingar inte så där hundraprocentigt bra. Men med tanke på det som omgärdade min far och inte minst den stil och som han själv begagnade sig av. För han var väldigt påstridig och väldigt hårdnackad i sin stil, och jag kände att jag kan inte stå för det där riktigt. Så därför så har jag distanserat mig lite grann från då familjens grund på det sättet. Men MacLean är ju ursprunget, och är det den stavningen jag ser här, är det den du ska ändra eller ska du behålla den? Nej, jag har för avsikt att behålla den stavningen. Var den annorlunda innan menar du eller? Nej, det finns alltså två grenar. Det finns en som stavar MacLean, alltså LEAN. Och Ja, sen så just det. finns det en, och så finns det en som stavar på LAINE. Men båda uttalsmässigt så uttalas de MacLean. Så att det är samma uttal på dem, och det är bara att det är två grenar av egentligen samma Just familj. Så att vi okay. har egentligen två klanhövdingar. En som bor i London och en som bor uppe på Isle of Mull. Jag har alltid undrat en sak, till exempel tennisspelarna och McEnroe så här. Varför, alltså för det första, vissa Mac är med MC direkt och vissa är med MAC. Vet du skillnaden på det? Är det också bara namn eller? Nej, men det finns faktiskt en
en enkel förklaring där. Och det är nämligen att om du kommer från en katolsk familj, då stavar man MC. Okej. Kommer man från en protestantisk familj så stavar man MAC. All right. Så där är skillnaden egentligen. Precis, och irländarna har på samma sätt. Heter du Connor, då är du protestant. Heter du O'Connor, så är du katolik. Just det. Men Sen är du. det inte så många, i dagsläget så är det inte så många som egentligen bryr sig om den där delen. Så det Nej, är men det är suddats ut. ursprunget på namn och Precis. uttal i alla fall. Och Mac överhuvudtaget innan ändelsen, är det som vi har Andersson och Nilsson eller är det något annat det betyder? Ja. Ja, men det är rätt, va? Därför att Mac står egentligen son av, eller barn av snarare, så att säga. Så att det är bara att man lägger sonbiten först, så att säga, Jag tänkte först att det va? var någonting med klan, men son eller barn av, det låter nästan ännu bättre. Ja? Ja, nej, så att det och sen är sen ska vi inte gå in på hur hela klanväsendet ser ut, för då kommer det på att ta ett par timmar och Det kan vi ta ett ursprunget annat till av. Vi det. kan ta ett McLean-avsnitt eller ett Mac-avsnitt Ja, en gång till. finns Det det blir intresse där roligt. så kan vi göra det. Men det Ja, finns mer om din absolut. far som du kommer att komma in på nästa fråga. Jag tänkte om vi gör så blir Ja. det uppdelat lite här. Absolut. Ja. Ska vi se här, den här frågan förstår jag inte riktigt. Men vi kan väl se här då. För det första, som jag skrev till någon, så var ju du i 20-årsåldern någonting. Och du var ju inte en del av mötena, du var ju inte liksom en del av gruppen. Du är ju en son som var hemma och hörde vissa grejer. Men, Ja. då fick jag följdfrågan till det. Men, berättade din pappa många gånger efter möten eller dagar efter, eller frågade du din far många gånger, du, jag hörde det där farsan, vad handlar det om egentligen? Och det lät ju mysko där. Eller hörde du bara vad du hörde och har dragit dina slutsatser nu efteråt med tanke på vad som har hänt under alla år med Palmemord och Estonia och annat? Liksom, eller vad du... Ja, alltså framför allt det senare. Därför att det var inte alltid det var läge att fråga saker och ting, så att säga. Då återigen där, och titta på min far som han var som person, så var han ganska totalitär, om man uttrycker det Okej. så. Okay. Och jag vet att jag vid något tillfälle, och det här är lite intressant sett ur det som har pratats om i Palmeutredningen också, att strax innan själva mordet så min far var en man med väldigt bestämda åsikter, och han uttryckte det ganska tydligt. Så att bland annat så fanns det ju en sån här handledsväska som var ganska poppis för grabbar under tidigt 80-tal. Som då min far direkt då kallade, som en del andra också, som man kallade då för bögslunga. Exakt vad jag skulle Så säga precis. ja, Det var väl en så sån Stig Engström hade. ja, det sägs ju det, va? Och eller sägs det, jag tror till och med man ser det på någon av filmerna med honom. Men så här, vid tillfället så när jag kommer ut och hälsar på min far, det här kan vara typ någon vecka innan mordet, så ser jag att han sitter i köket i telefon och snackar med någon tämligen allvarsamt. Och jag ser att det på diskbänken ligger en bögslunga. Och eftersom vi har skojat så mycket om det hela, så kan jag inte låta bli, utan jag står liksom med ett stort leende på läpparna och så pekar jag liksom åt farsan och säger, kolla, vad har du här liksom? Och så sträcker jag mig efter den där, för jag tyckte liksom kul att hålla i den och kände att helvete, den här är tung. Som bara den. Varpå min far avbryter telefonsamtalet och sliter bort luren åt sidan och säger till mig på skarpen liksom att du lägger ner den där jävla väskan på bordet, du rör den inte mer. Okej, tänkte jag, wow, vilken reaktion.
Så att jag släpper väskan och lägger ner den och så vidare. Och sen efteråt när han har lagt på luren så frågar han om det hela. Jag försökte att återupprätta lite av det humoristiska i det. Och då säger jag till honom att, men ärligt talat farsan, jag trodde inte att du skulle skaffa en bögslunga. Varpå han konstaterar för mig liksom att nej, den är inte min. Jag bara håller den åt en kompis. Okej, tänkte jag. Då frågar jag inte mer om det. Va? Men den var tung kan jag säga. Och den väl paketerad. Nu blir Och den sen det. logiska, då blir den logiska följdfrågan från alla tittare, så det är lika bra att jag Ja. frågar. Så Ja. vet du eller misstänker du att det var en pistol i den? Jag kan mycket väl misstänka att det var det. Alltså viktmässigt så kände jag att ja, men det var så pass påfallande vikt och dessutom så kändes det ganska väl att det var ett hårt innehåll. Så att och att det var så att säga, utbuktande mot mittpartiet. Så att jag skulle säga att det finns en stor risk för att det var någonting sånt. Men jag kan naturligtvis inte bevisa det. Men utan bevis då blir ju, jag kan ju liksom redan nu se kommentarerna framför mig, så jag kör vidare här. Ja, jag kör det. Med tanke då på frågan om att mötena tog slut 1 mars, Holmér är på många poddar anklagad för att ha vetat om eller till och med varit med på det här Palmemordet. Har du någon gång tänkt att din far var inblandad i det här Palmemordet? Ja. Ja. Och det var väl egentligen det första som jag började att fundera kring för ett antal år sedan när jag började gå in och studera de här sakerna närmare utifrån då den här bakgrunden med vilka som besökte och så vidare. Och jag vet att jag till och med på tidigt stadium, alltså, då pratar vi 85, sen hösten 85 någonstans, när jag lite grann alltså, som ung vuxen så att säga började att känna att men ska han ha massa folk som kommer hit den här helgen med? För att man känner liksom att ja, men vi då, ska inte vi umgås, far och son? Va? Så vet jag att jag vid något tillfälle skojade med honom och sa till honom att ja, men okej, så du ska ha folk här den här helgen också. Ja, då menar på att det skulle då komma ett antal. Och varpå jag skojade med honom och sa att, men vet du, farsan, det är ju rena jävla ledningscentralen som du har här. Och han blev riktigt, riktigt förbannad. Så att jag insåg ju redan då liksom att okej, jag hamnade nog ganska rätt här, va? Det är bara frågan, vad är det för form av ledningscentral vi pratar om? Så att där fick jag en första föraning och det var egentligen den som har gjort att jag många år senare började titta på det hela och tänka efter. Att ja, men vad hände? För att alltså det hände lite konstiga saker. En högt uppsatt marinofficer kliver av sin karriär så att säga, inom marinen och byter yrkesinriktning för att bli ekonomichef under min far. Han får sedan till uppgift när jag flyttar hem från Spanien till Sverige, så vilket min far försökte förbjuda mig att flytta hem till Sverige. Han sa att det var inte säkert att vara där. Men jag stod på mig och sa att du, jag måste faktiskt se över min egen situation och komma någonstans. Så tog han ett långt telefonsamtal med den här marinofficeren, eller för detta marinofficeren, som han hade haft jobbande med sig. Och konstaterade för honom att han skulle ta hand om mig. Och sen kommer han tillbaka till mig och då nämner den här personens namn. Jag hade mig veterligen inte träffat honom innan. Möjligt hade jag träffat honom på någon av tillställningarna i och för sig, men det är inte vad jag kommer ihåg. Och sen så konstaterar han för mig
min far då att den här mannen kommer att skydda dig. Inte vara behjälplig eller vara som extra pappa eller någonting sånt där, utan han konstaterar istället att han kommer att skydda dig. Och jag vet att jag reagerade vid ordvalet redan då. Jag tänkte, skydda mig från vad då? Men jag ifrågasatte ingenting i det läget, utan bara konstaterade att ja, okej. Om han väljer ordet skydda, så väljer han ordet skydda då. Så att det haltade lite konstigt där. Likväl som att min far hade ju ett blixtrande humör, så att vid något tillfälle, jag vet inte om jag berättade om det förra gången, men det förbryter mig i så fall. Men jag ruttnade på att sitta i huset uppe med min far hela dagarna, för han gick inte, han som hade varit oerhört social gick plötsligt inte utanför tomten. Var det här efter 1 mars 1986? Ja, då var när vi hade precis flyttat ner till Spanien. Där han hade pratat om att han skulle spela golf, han skulle spela tennis och ta långa promenader upp i bergen och så vidare. Men när det mynnade ut i att han gjorde ingenting. Han höll sig innanför tomtens gränser så mycket han någonsin kunde. Remus. Och ja, det är alltså, återigen, då, för att prata det här med personlighetsbitar. Det är inte ett normalt personlighetsförfarande att byta profil så totalt. Från att vara extremt då socialt utåtriktad till att bli oerhört introvert. Det stämmer inte. Men när jag lyckades smita iväg några timmar och var på stan och kom tillbaka, så var han i fullkomligt upplösningstillstånd. Och jag tyckte liksom att jag har varit ner på stan några timmar, det är väl inte så mycket att gorma över. Jag hade gått och fikat och tittat i butiker och sådär, som lite mer turistbaserat. Men jag tänkte att han kanske är orolig för att det hade skett någon bilolycka och sådär, och vägarna där nere var inte direkt säkra på den här tiden. Men när han istället då hasplar ur så säger att jag trodde att de hade dödat dig. Oj, dom också. Ja, precis. Jag reagerade också på ordvalet där, va. Jag trodde att de hade dödat dig. Ja, men det är en väldig skillnad på det att säga att jag trodde du hade varit med om en bilolycka. Fråga inte du då vad men, vad snackar du om? Vad menar Jo. Jo, han sa det ju spontant. Men när jag frågade honom liksom, och gick på honom och sa att ja, men du, vad menar du egentligen? Vilka skulle ha dödat mig? Så konstaterade han bara att nej, vi snackar inte om det. Du, Glöm att jag sagt det. ursäkta där. Det var bra att du sa det. Vi snackar inte om det. Jag kom på en följdfråga här om jag får. Ja, Det kör. blir ett perfekt läge. Först så undrar jag då snabbt medan jag hittar frågan då, en kort fråga emellan. Varför fick du vara där tror du de här lördagarna? Varför fick inte du höra från din farsa, gå ut med polarna och hem till morsan liksom? Varför fick du vara här och höra allt det här tror du? Alltså, min spontana fundering där, och jag tror vi var inne och nosade på det förra gången också, det är helt enkelt så att jag tror att jag låg i en potentiell rekryteringsfas. Det är min övertygelse. Så att jag var ju med och hörde vissa delar. I vissa delar så skickades jag ut på ärenden till köket för att hämta grejer etc. När grabbarna skulle ha påfyllning i sina drinkglas och så vidare. Och vad som sades där under den tiden, ja, det kan jag inte riktigt svara för. Men merparten av tiden så satt jag med och lyssnade på det här. Och det pratades framför allt väldigt, väldigt mycket om landsförrädaren Palme. Ja, Och det var där vi kom in på det här.
Här är frågan. Frågan är väl en kommentar också. Det är inget onaturligt att prata om Palme som landsförrädare. Det gjorde väl alla. Borde inte sonen McLean frågat mer om detta? Blev McLean senior, alltså din far, kallad till förhör i Palmespanargruppen? Är frågan. Nej, så börjar bakifrån, så kan jag säga att nej, varför skulle han bli det? Han var ju polare med Hasse Holmér. Ja, exakt. Du, jag säger som Ja, i så att det... Lorry. Tänkte inte på det. Nej, precis. Nej, men det är väl basen egentligen i det hela. Som sagt, att sen så tror jag att det var väldigt mycket frågan om att jag skulle inkludera så mycket som möjligt. Jag håller med om att ja, det fanns ett otroligt Palmehat, men det blev ju kvar fortfarande till viss del. Alltså antingen var man för Palme eller så var man emot Palme. Det fanns inte direkt något mellanläge där, utan och sen som jag tror vi nämnde förra gången också, att tittar man på lite granna hur Palme skötte, så att säga, saker och ting. Men han var ju osams med alla. Alltså han gjorde sig till ovän i USA. Han gjorde sig till ovän med Iran och Irak, med tanke på att han gick in och medlade samtidigt som han sålde vapen till åtminstone den ena av sidorna. Han ställde till det för sig i Indienaffärerna med Bofors. Han var väl inte Väldigt. helt bra ansedd med ryssarna heller. Nej. Tittade man på hemmamarknaden, så att säga, så ställde han till det med de här löntagarfonderna, eller Meidnerfonderna som man Ja, egentligen just ska det. kalla dem. Och dessutom så såg han till att få hela militären emot sig, inte minst den marina delen då, med tanke på att man inte fick plocka upp några ryska ubåtar. Ja, just det. Så att jag menar, vem var inte ovän med honom? Ja, för både Fälldin, Ole Ullsten och vad heter han, moderatledaren som på den tiden som pratade mycket. Gösta Bohman, Nej, han efter. eller? Ja, Ulf Adelsohn. Just det. Och Ulf, Ola och Fälldin då, Torbjörn. De sa ju många gånger att Palme var hånfull och nedvärderande, både Ja. privat och när man hade debatter. Jag har hört många som har sagt det, och att han var riktigt hånfull på många sätt och vis. Sen som en sidostory så kan jag ju säga att innan Carl Lidbom blev ambassadör i Frankrike, så om jag kommer ihåg rätt nu, så var väl han industriminister eller någonting sånt Det där. är jag dålig på, det vet jag inte. Ja, nej, jag vill minnas att det var industriminister, att det var rätt titel där på den tiden. Men där vet jag att, för att bara bevisa lite grann vad de här personerna runt om hade för makt. För där, min far satt och beklagade sig under lördagskväll inför bland annat advokaten Olof Arvidsson, som hade rejäla känningar inom de kriminella kretsarna i Sverige. Och han beklagade sig över att han hade varit uppe för, min far jobbade som hög chef på Electrolux, och han hade som representant varit uppe hos industriministern för att förklara det läge som började bli rådande med
när det gällde försäljning till konsument och så vidare. Och att Lidbom hade varit otroligt nonchalant och nedvärderande i sitt sätt. Och det här tog, lyssnade då Olof Arvidsson in. Och sen är det en lustig händelse, men alltså bara någon vecka senare så kommer Olof Arvidsson tillbaka och talar om att den där med Lidbom har vi inga problem med framöver. Därför att någon, han sa inte vem, men någon hade sett till att Lidbom hade fått besök av två stadiga killar iklädda snyggt i kostymer som hade klivit in på Lidboms kontor. Den ena av dem hade tagit en kortare yxa och som han hade slagit fast i Lidboms skrivbord och konstaterat att nästa gång så missar vi inte. Och sen hade de gått därifrån. Och då mjuknade Lidbom. Det kan jag tänka mig. Det där är ju någonting som man, det är hot på allvar om man säger så. Ja, i högsta grad. I högsta grad. Så Faktum att, är att du har ju svarat här på en följdfråga redan, men ändå, det kanske är okej. lite mer bara om det. Om din far då, vad han hade för position i samhället, frågas där. Yrke sa du precis, anställning. Så det var därför han hade lite, han var högt upp inom Electrolux sa du. Var det det eller och annat som gjorde att han hade de här toppkontakterna? Alltså det är också egentligen en lustig bit i det hela, därför att min far var utbildad teletekniker från början. Och var väldigt skicklig på teleteknik, alltså i form av kommunikation med telefoner och så vidare. Han tog mig själv med vid tillfälle när jag var grabb för att göra studiebesök då hos hans gamla jobbarkompisar och där de visade hur oerhört enkelt det är att gå in i de gamla centralerna och lyssna av samtal. Hur man bara sätter en krokodilklämma på just den rätta så att säga armen och sen så sätter man på lurar för öronen och sen lyssnar man på hela samtalet. Det är ju busenkelt. Men han var också bra på att gå in när det blev problem. Så att det var egentligen där han skulle lägga sin tid. Men sen av någon anledning så slutade han där och började på Electrolux. Han jobbade sig upp med expressfart verkligen till att bli försäljningsdirektör och vara direkt understyrd egentligen Gösta Bystedt och Hans Werthén. Och så att det, alltså från rollen som teletekniker till att bli hög direktör gick väldigt, väldigt fort. Den gick på några år. Visst, han hade talang och när det gällde språk och allting, va? Men det hände också en del sådana här konstiga saker som att han skulle iväg till USA helt plötsligt, tidigt 80-tal kan det ha varit, och där han skulle vara med på en föreläsning som då för detta presidenten Gerald Ford skulle hålla i. Och jag tänkte att det här blir en utmaning för fan, han kan ju knappt engelska ordentligt, men han var med där i alla fall och såg till att ta med sig sin ekonomichef, som då var bättre på engelskan. Men ekonomichefen hängde med honom titt som tätt och jag såg ju mer att, med tanke på också sen att jag kom i samma roll som beskyddad av honom, såg jag väldigt mycket den här ekonomichefen som att han var i princip livvakt för min far. Det var hans roll att vara med. Att göra den här karriärresan så som den blev gjord,
lite underligt i sig att gå på den vägen. När min far fyllde 50 så hade vi blombud från över 600 personer. Vi hade fullt hus från tidig förmiddag till natt. En av eftermiddagsgästerna som kom, det var just Gösta Bystedt och åtföljd av två stycken som definitivt var livvakter, ingenting annat. De gick som stenansikten snett bakom honom hela tiden och kollade hela tiden runt om hur folk rörde sig och betedde sig. Så han var inne rent socialt en stund och sen så önskade min far fortsatt trevlig födelsedag och så gick han därifrån och så var saken klar. Så att ja, det fanns lite lustiga kretsar, definitivt. Här är en fråga, tror jag ska se här. Den är skriven lite konstigt tycker jag, men det här har jag i och för sig mina egna svar på, för jag har ju läst det i många, många år. Alltså, och Palme skrattade själv när jag berättade det för honom, att farsan hade sagt du är född borgare, och så hade jag mitt moderathjälm. Ja, Märket just det. där, Ja. det var ju den enda murare jag har varit, som sagt, med tanke på vad vi pratade om innan. Men då skriver den här tittaren så här, va? Ungefär som att Palme, ej socialist? Frågetecken. Vägen till makten, sa ju du då, opportunist. Skulle inte hans medarbetare i partiet, inklusive Erlander, sätta igenom detta? Min kommentar direkt innan du svarar på vad du tror om det, absolut, skriver han, är ju att det behövdes nog inte ses igenom, för att alla visste ju hur han var född, alla visste hur han hade levt, alla visste liksom hans, vad ska vi säga, släkt och var han kom ifrån. Det är väl ingenting som säger att han inte agerade socialist som partiledare, menar jag på, även om han i hjärtat inte var det från början, eller hur tänker du? Ja, nej, jag håller med dig och det är väl egentligen mycket av det stora mysteriet om något att se. Stod Palme till höger eller till vänster? Jag menar, det som talar för att han står till höger, det är ju bland annat att han då kom i kontakt med via studier i USA och sägs då ha blivit oerhört influerad av det amerikanska samhället. Andra sidan på det hela, det är ju att det då har framkommit att familjen Palme, som då kommer från Baltikum från början, att de hade kvar gods där borta och att Olof Palme ofta spenderade sina sommaruppehåll och så vidare vid det här godset. Ja, men det här var ju bakom järnridån. Och går man ner till Palmes skoltid, ja men då var det mer öppen tid så att säga naturligtvis. Så att, men frågan är så att säga utifrån det här, så att säga, vilken sida stod han på egentligen? Var han ryssvänlig eller var han USA-vänlig? Den Det vet ena vi inte. poängen är ju, som jag ställde en fråga till någon för många, många år sedan, och då var ju det svaret att, liksom på frågan varför gick han inte och såg till att han blev partiledare i Moderaterna till exempel? För att han visste ju att det skulle vara betydligt lättare att få en maktposition inom Socialdemokraterna, och att de oftare och lättare vann val, eller de var en större maskin. Hade han blivit Exakt. partiledare för Moderaterna, så hade han bara blivit en ny Carl Bildt, en engångsstatsminister kanske, va? Jo, men det jag håller med om. Visst är det så. Och det var ungefär så som jag fick det beskrivet utifrån den här advokaten Olof Arvidsson och som då var studiekamrat med Palme också. Där han frågade rent ut. Alltså, att, men vad fan, alltså, Olof, du är ju inte, du är inte sosse. Och där Palme då svarar bara att nej, det är jag inte, men det här är vägen till makten, till Ja, min precis. framgång. Va?
Och det är klart att då kan man säga att ja, hur lyckas man hålla det dolt då? Ja, därför att man faktiskt gör ett otroligt bra jobb. Och där håller jag fast vid, så att säga, att är du opportunist och som gammal rekryteringskonsult så kan jag känna igen de här dragen, så att säga. Att du jobbar för att vara den som folk vill att du ska vara, inte den du är. Därför att du har ett mål i syftet, i siktet, så att säga. Du har ett klart mål. Och sen dessutom, som ofta blir i sådana här kretsar, så blir det att man flyttar målet högre och högre och högre. Och där upplever jag att definitivt att Olof Palme låg. Han skulle ha en ministerpost, han skulle ha statsministerposten. Nästa steg var att komma in inom FN, och det gjorde han genom att bli FN-medlare, så att säga. Och sen hade han satt som mål för sig själv att han skulle bli FNs generalsekreterare. Precis. Om han hade lyckats med det eller inte, ja, det är en annan sak. Det kan vi inte veta, så att säga. Men han höjde ribban hela tiden. Och utifrån det ja, då skulle jag säga att det bästa benämningen, det är opportunist. Ja, Det är exakt. den snällare varianten, för annars så kan vi börja snacka om narcissistiska ådror eller rent psykopatiska Ja, precis. ådror. Men Maktgalen. jag är uppväxt med en sån person själv, eftersom min far var ju den personligheten själv. Det skulle bara bli högre och högre mål hela tiden, och därav så att jag tror att utifrån hans fixering kring Olof Palme och så vidare. Så ja, jag tror att han hade sin ledningscentral där han träffades ett antal intressanta personer för att smida planer. Okej, nu tänkte jag om vi tar sista frågan för idag, så jag har jättemycket mer, men vi kan ju ta fler delar om det är okej med dig. Det är Ja, ju det är helt okej. jättetrevligt och kul att höra dina stories, och så småningom kommer jag väl att lägga till en del av mina egna bara för det. Men Ja. jag fick någonting här, ska vi se vad det står. Ibland är det svårt att tolka vissa tittares frågor faktiskt, men jag ska se om vi kan få fram en fråga i det här. Trojkan då, det är alltså din far då, Holmér och Arvidsson. Vi kan börja med att berätta för dem som inte vet det från del 1, vem Arvidsson var. Men då skriver tittarna så här: Holmér hade ju fått info att inte ha med Arvidsson att göra. Det här går inte ihop. Nej. Nej, exakt. Jag håller med om det. Det går inte ihop. Det är just, Men kanske det, just därför det är spännande också. ja, men ja, det är just det, va? Därför att Holmér hade fått tips från, så att säga, då framförallt Rikspolisstyrelsen och så vidare, att involvera det inte med Arvidsson, därför att han har suspekta kontakter och han super för mycket. Så att Och det är inget bra vem läge. var nu Arvidsson för de som inte såg det lätt? Alltså, Olof Arvidsson, han var ju egentligen den stora kändisadvokaten strax innan Henning Sjöström kom igång, och sen Leif Silbersky. Han hade bland annat tunga sån här mordrättegångar och liknande, men han hade också en hel del jobb för att försvara svenska maffian. Och han satt gärna och skröt om vilka uppdrag han hade då fixat åt svenska maffian, alltså inom rättssalarna då. Och att de var skyldiga honom gentjänster, så bad de om ett. Och det satt han och skröt om. Och tyckte att det lät bra. Det var ju ganska imponerande att höra, när man sitter själv då som 20-21-åring, liksom, höra sånt här berättas. Men det är lustigt, det lustiga i det hela, det är ju just att Hans Holmér tackade nej till sin karriär som
som advokat hos just Olof Arvidsson. Och som jag nämnde förra gången också, att någon måste ju ha ordnat med kontakten mellan min far och Olof Arvidsson. Och den enda som kan ha gjort det, så att säga, det är egentligen Hasse Holmér. Så att otvetydigt så de lär ha haft kontakt. Sen finns det förmodligen, som jag, när jag har börjat att titta på det här lite närmare, så har jag sett att det finns förmodligen ett snäpp högre i den här organisationen, där det bland annat rör sig om en person som sitter på ett stort managementbolag. Och jag skulle nog säga att jag är beredd att satsa ganska mycket på att den personen är förmodligen en person som definitivt sitter har varit med som ledare i den här gruppen. Vedbörande lever än idag, så att jag ska inte gå ut med hans namn. Boende i Stockholm, rejält stor bostad i Stockholm. Han ligger helt under ytan, han syns inte, han har inga kreditkort, han har inte telefonskrivet på sig själv, ingenting. Utan allting står på sedan många år tillbaka, hans sambo. Men där ligger den verkliga makten i den här soppan, så att säga. Han är dessutom synnerligen, synnerligen mörkblå i sina åsikter, om man inte ska kalla det för brun i sina åsikter. Och var allt Då, annat än Palmevän. jag förstår. Då tycker jag ska jag se, jag kan hitta en cliffhanger här till nästa. Nej, Ja. men alltså jag tänker så här lite grann, så ska vi se om jag kan komma in på lite om Palmemordet nästa avsnitt bland annat också. Men vi har alltså då det du har berättat sist och idag, och så ser man då den här bögslungan med en picadolly förmodligen, som ju då helt klart någon person, om inte bara Stig Engström, springer med där på mordplatsen, liknande sån. Vi har då din far som öppet har möten med Holmér och Arvidsson och andra militära människor, och plötsligt då så skjuts, vad det sägs, Palme och försvinner, och Hans Holmér tar på sig en roll som han inte egentligen hade någon erfarenhet av. Enligt min mening lyckades han smussla bort allting på ett år, så att alltihopa sket sig sen. Och så din Ja, farsa som säger... får jag göra ett tillägg där när det gäller Hasse och hans roll, bara helt Ja, kort. Att absolut. när jag som har sett Hasse sedan barnsben, när jag fick höra att det var Hasse som skulle leda mordutredningen, så kände jag spontant, vilket jag sa till mina goda vänner omkring mig också, att det här är uppklarat på en pisskvart. Inga problem. När Hasse började snacka om diverse spår hit och spår dit och ljus i mörker och mörka tunnlar och allting vad det var, så kände jag ganska snart att det här är ett spel. Det är ingenting annat än ett spel. Man kommer inte vilja hitta mördaren, utan det här ska passera obemärkt. Det är en statskupp i det tysta. Det var Eller frågan att om. de visste vem det var. Ja, o ja, man visste definitivt vem det var. Du menar att Som de sagt, inte ville hitta det utåt sett för allmänheten menar du? exakt. Alltså det har jag sagt tidigare också, att jag tror att Hasse Holmér, han offrade sig i det här läget. Det var hans pris. Och han fick ju en bra titel sen inom Europol, eller Interpol, det heter det väl då. Ganska bra avgångsvederlag och så vidare. Så att han offrade sig för att det här skulle kunna fungera. Det är jag helt övertygad om. Så vi har hela den här biten fram till Hans Holmér och så din far som mer eller mindre låste in sig i huset och på tomten. Och så en okänd person som du tror kan ligga bakom någonting. Ja, det blir ju en cliffhanger.
Ja, du ser. Då kan vi fortsätta och ni som ser det här nu, glöm inte att gå tillbaka och kolla på del 1 om ni har missat det. Ställ gärna frågor i kommentarsfälten så går vi igenom dem vidare och jag har redan fler frågor men det får bli nästa avsnitt så det inte blir för långt. Och skriv gärna mail till mig på tvtimsweden@gmail.com om ni har mer kluriga grejer eller längre frågor så gör vi som idag och tar upp det med. Det blir mer Absolut. kul och mer spännande då. Nästa gång så kommer jag även att fråga dig lite grann om vad du anser om olika författare och andra sådana här poddar, kanaler och se vad du tycker om deras teorier om Palmemordet. Det är alltid kul att höra folks åsikter om allas tyckande så att säga. Men tack så mycket för idag då, Michael McLean. Ja, tack själv och direkt till tittarna så att säga. Att jag måste säga att det var ett jättestort tack för alla fina kommentarer som är inlagda. Och sen personligen så tycker jag att det är mycket trevligare att få en tumme upp än att få en tumme ner också. Så att jag uppskattar att vi inte än så länge har fått några tummar ner. Ser det inte som en utmaning. Nej, och Men vet du stort något? tack. Ja, absolut. Det är klart att vi ska tacka våra tittare. Och så ses vi igen i del 3. Och som Det alltid, gör vi. peace, love and Ha det gott. understanding. Ja, hej. Hej. Thank you.